Det finns olika boende, olika kontrakt i Sverige. Man kan köpa sin egen bostad. Man kan hyra bostad. Hyresbostäder är olika kontrakt. Det finns förstahandskontrakt, det finns andrahandskontrakt och inneboende. Tre olika. Förstahandskontrakt skrivs av hyresvärden och individen som hyr. Så det är direkt kontakt och då får man förstahandskontrakt. Andrahandskontrakt är mellan kontraktsinnehavare, den som har skrivit med hyresvärden, som hyr ut till en tredje part som ska nyttja lägenheten. Då kallas för andra hand. Inneboende, att du hittar eget, alltså eget rum, ett rum som hos en familj som hyr en lägenhet, som kanske tre eller fyra rum, då får man hyra ett rum och då kallas för inneboende. För att skriva förstahandskontrakt, ofta hyresvärdar ställer krav. Bland kraven är att kreditupplysning, att personen måste lämna in sitt personnummer och hyresvärden har rätt att kolla, man ska säga, hyresgästen, att den har inte skulder till exempel. Ja, så att de har skött sina utbetalningar av tidigare hyror och så vidare. Och samtidigt, det finns olika hyresvärdar, olika krav. Till exempel att man har x antal inkomst i kronor motsvarar till exempel hyran på lägenheten i 3 år. Till exempel du räknar en hyra en månad gånger 12 månader gånger 3 år. Du måste vara så mycket inkomst för att kunna hyra lägenheten. Och det finns hyresvärdar som accepterar att man har andra inkomster, som om man studerar till exempel, om man är placerad på praktik från Arbetsförmedlingen och så vidare. Det är utmaning att hitta förstahandskontrakt nu för tiden. Det är väldigt många som söker boende och hyresvärdar har vi väldigt få, kan man säga, fördelat på geografiskt sett på hela landet. Så att får man förstahandskontrakt, det är guld värd nu för tiden. Som sagt, för att det ställs väldigt många krav för att kunna vara lämpligt person för att kunna skriva förstahandskontrakt. Stora städer är väldigt svårt att hitta förstahandskontrakt eftersom man hänvisas till kö. Och köet är beroende på de olika tider, på olika vad man söker, vilken stad man söker. Så därför bör ni söka utanför stora städer.